Så där, då ska jag visa att den här triangeln är rätvinklig. Och då är det den här vinkeln som vi pratar om. Och då är det så att om triangeln är rätvinklig då gäller Pythagoras sats. Sådär. Och Pythagoras sats säger ju det att a i kvadrat plus b i kvadrat är lika med c i kvadrat. Så det jag gör här då är att jag identifierar hypotenusan. Och i hypotenusan finns alltid motstående den största vinkeln. Och största vinkeln är ju den här på 90. Så den här längden är ju längst och de där är kortare. Och det stämmer ju också med mätetalen. Så då tar vi då den här längden i kvadrat. Vi tittar på vänsterledet. Så har vi då roten ur 20 i kvadrat plus den där längden, roten ur 20 i kvadrat. Det här är ju detsamma som 20 plus 20 som är lika med 40. Och högerledet, det är lika med c kvadrat, det är den där. Alltså roten ur 40 i kvadrat. Och det är detsamma som 40. Så vänsterledet är lika med högerledet. Triangeln är rätvinklig.